Så, då var det dags att bedöma mat igen. Jag har bedömt den här rätten, men idag ska jag bedöma nuggets. Som ligger på tallriken och det. Bara nuggets den här gången. Så då har det blivit lite andra episode, så att det, där ligger en nuggets. De ser fina ut och sen... Den ser jättebra ut. Det ser lite glansig ut, men det är ju för att jag ligger i kylfrosten. Nu ska vi se. Det ser friskt och krispigt ut. Eller friskt, det ser bra ut. Nu tar vi oss ett bett. Ska vi se om den är god. Mm. Chilisås redan ute. De var mjuka. De var mjuka på det sättet som jag förväntade mig att det skulle vara. Mm. Så vad tycker jag om den här nuggetsen? Jag kan säga att den var alltså riktigt god. Den här var god. Det var inte krispigt och det gjorde inte. Den var mjuk och len. Nu ska vi se om det blir ännu godare med mjölk till. Ja, det gjorde det. Jag kan säga att nuggetsen får ett A-betyg, ja. Nu har vi äntligen nått ett A-betyg i matbedömning. Nu var det ett tag sen sist. Yes, de får högsta betyg. Så goda var de. Mm. Ja. Ja, då tackar jag för den här matbedömningen. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Se på ringklockan och dela. Och så missar ni nästa video. Ha det så bra. Hej då.